Tack, tack, tack. Ja, jag har en presentation som handlar om huruvida saliven kan berätta hur man mår. Jag heter Daniel Jönsson. Jag är disputerad specialisttandläkare inom tandlossningssjukdomar. Jag finns delvis på Folktandvården, på specialisttandvården i Lund, och sen så jobbar jag på Malmö högskola och delvis på Lunds universitet också. Det brukar heta att det finns ungefär 10 gånger fler bakterier på och i oss än vad vi har mänskliga celler. De finns på huden, de finns på våra könsorgan, de finns i tarmen och de finns i munnen. Och de är viktiga för att de ser till så att bakterier som inte vill ha på och i oss inte kommer till. Och sen så är de också viktiga för att de liksom håller inflammationssvaret vaket och alert. Vad har det då för betydelse att vi har så mycket bakterier? Jo, vi har så pass mycket bakterier i munnen så om man skrapar lite på en tand och får ihop en kubikmillimeter tandplack. Så i den lilla kubikmillimetern tandplack så finns det ungefär 100 miljoner bakterier. Vad kan då hända med de här bakterierna? Jo, om man har mycket bakterier på sina tänder så finns det forskning som tyder på att man får tandköttsinflammation. Och varför inte det? Jo, för då kan man i förlängningen få tandlossning. Och tandlossning har man visat kan påverka resten av kroppen. Och 10% av hela befolkningen har fått eller kommer att få sådan tandlossning så att man tappar tänder. Tyvärr så finns det ett gammalt stigma som säger att tandlossning det får man för att man har betett sig dåligt och inte borstat tänderna ordentligt och rökt och så vidare. Men så är inte riktigt fallet har man kommit fram till. Visst, tandlossning är överrepresenterat i en befolkning, den del av befolkningen som inte borstar tänderna så noga. Men det finns gott om människor som inte sköter sig överhuvudtaget och inte borstar tänderna och röker. Men ändå inte får tandlossning. Och så finns det de som sköter sig alldeles utmärkt och borstar tänderna noga och använder tandtråd. Men ändå får tandlossning. Jag hade faktiskt en patient nu i morse som är född 89 som hade rätt så grav tandlossning trots att hon borstat tänderna noga. Och hur är det då med tandlossning? Jo, om du har en ordentlig tandlossningsinfektion så motsvarar det nästan som om man skulle ha hela handflatan sårig och täckt av bakterier. Och av den anledningen så är det inte helt svårt att tänka sig att det kan påverka resten av kroppen. Framförallt så har det visat sig att det skulle kunna påverka hjärt-kärlsjukdomar. Man har visat det dels genom att man har sett att det förekommer samtidigt. Men man har också sett att vissa hjärt-kärlsjukdomsparametrar blir bättre när man behandlar tandlossning. Vad gäller diabetes så är det ett förhållande åt båda hållen. Tandlossning är mer vanligt hos diabetiker, men samtidigt så är det så att behandlar man tandlossning så har det visat sig att vissa diabetesparametrar kan förbättras. Det finns också de studier som har visat att de inte har lyckats med det, men det finns många studier som har lyckats förbättra diabetesparametrar med hjälp av att behandla tandlossning. Tandlossning är vanligare hos diabetiker och vissa diabetesparametrar förbättras när man behandlar tandlossning. Men hur är det då med vad är det som formar vilka bakterier vi har i munnen? Jo, dels så är det vanor. Hur ofta och hur noga man borstar tänderna och om man röker eller inte röker eller om man sysslar med andra saker. Kosten har stor betydelse, det vet vi inte minst från den här högst oetiska Vipeholm-studien som för sig gick i Lund för 50 år sedan drygt nu. Men också att dels att
tandkaries påverkas av kosten, men också att bakterierna vi har i munnen påverkas av kosten, vet vi. Generna de formar i sin tur inflammationssvaret och interaktionen mellan inflammationssvaret och bakterierna i munnen är ju någonting som pågår hela tiden. Och sen hälsan också, att hälsan påverkar vilka bakterier man har i munnen. Men hur blir det då om man vänder på den här lilla tratten? Om vi känner till munnens bakterier, kan man då tänka sig att man med hjälp av det skulle kunna ta reda på vilken hälsa man har? Eller om man har risk för att drabbas av olika sjukdomar? Till exempel diabetes, förfettningar i kärlen som då leder till hjärt-kärlsjukdom och blodtryck. För att kunna ta reda på det här så måste man ju känna till alla de här andra kringfaktorerna såsom kost, munhälsa, vanor och gener. Och när man tittar på bakterier på det här sättet, när man tittar på dem som markörer för biologisk hälsa och biologiska sjukdomar, så brukar man kalla dem för biomarkörer eller biologiska markörer. Och då kan man titta på dels bakterier, man kan titta på proteiner i saliven och blodet, man kan titta på metaboliter i blod, saliv, urin och så vidare. Så det kallas för biomarkörer eller biologiska markörer. Och vi har sedan 2014 jobbat med en studie på Tandvårdshögskolan i samarbete med Lunds universitet som heter Malmö familjestudie tandvårdsdelen, eller Malmö Offspring Dental Study, MODS. Och Malmö Offspring Study är modestudien, och Offspring heter den inte för att vi gillar punkband från 90-talet, utan det heter den för att det är barn och barnbarn till de som var med i Malmö kostcancerstudien som först gick i Malmö på 80-90-talet. Så vi har Malmö familjestudie som bjuder in barn och barnbarn till de som var med i Malmö kostcancerstudien, och sen så har vi tandvårdsdelen som undersöker tanddelen. Så inne i MOS, Malmö Offspring Study eller Malmö familjestudie, så tittar man på sjukdomsmarkörer för hjärt-kärlsjukdom, typ 2-diabetes, så gör man en del kognitiva tester. Bland annat, det är en väldigt täckande studie. Man tittar på kosten väldigt noga. Man tittar på generna som de här individerna har, ifall man har olika mutationer som gör att inflammationssvaret fungerar på ett eller annat sätt. Och så tittar man på bakterierna i tarmen, för det har man sett på sistone att det skulle kunna ha en stor betydelse. I tandvårdsdelen så tittar vi på sjukdomsmarkörer för tandlossning och karies. Vi tittar på munbakterier. Vi tar dels prov från tunga och kind och fyra tänder som vi tar små plackprov från. Och också bakterierna i saliven. Och sen så tittar vi på proteiner, genmaterial och metaboliter i saliven för att se för dem skulle kunna fungera som biologiska markörer. Och så här kan det se ut när vi tar prover från kind och tunga. Och så salivprovet, då får man tugga på en liten paraffinbit och sen så spottar man i 5 minuter samtidigt som man gör det. Och sen så har vi då det här tandplaxprovet. Den här individen som ställde upp på de här korten är inte med i studien, utan en kollega. Och hur har det gått då? Jo, än så länge, det här är en pågående studie, och än så länge har vi undersökt 570 individer inne på Tandläkarhögskolan. Inne i MOS, alltså moderstudien, som man undersökt 2500 ungefär. Det var lite fler kvinnor, eller det är lite fler kvinnor, men inte så stor skillnad. Ålder är snitt 42 år. Då är det ju dels barnbarnen och sen så är det barnen. Det är olika åldersgrupper egentligen.
Rökare är 6% och det är bara 7% som inte har tagit studenten. Och ska man jämföra det med populationen i övrigt så är det ju fler som röker i populationen i övrigt och det är färre som är högutbildade i populationen i övrigt. Vilket på ett sätt är problematiskt för då är det inte helt representativt för resten av befolkningen. Men å andra sidan så har vi den fördelen att då är det färre andra riskfaktorer så då kan vi liksom se det påverkan utav tandsjukdomar tydligare och andra riskfaktorer. Vad gäller saliven så var det 10% som hade rätt så låg salivsekretion och det kan man ha delvis på grund av att man till exempel tar olika mediciner eller på grund av att man helt enkelt tycker att det är väldigt obehagligt att gå till tandläkaren. Antalet tänder är, 28 tänder är full pott här för vi räknar inte med visdomständerna som är väldigt välbetandade. Bara 0,3 kariesangrepp. Det är inte början till hål utan det är ett snitt. Lättare tandlossning var ungefär 30% som hade och svårare tandlossning som gör att man verkligen tappar tänder är ungefär 6% som också är relativt lågt men ändå. Det är många som vi tittar på. Och vad gäller bara några få utav hjärt-kärlsjukdomsparametrarna så var det 60% som hade BMI över som har BMI över 25 och 19% som har över 30. Högt blodtryck hade 11%, högt kolesterol 10%, plack i halspulsådern 16% och lite högre fastande glukos, alltså en slags prediabetes brukar det kallas, var det 12% som har lite högre sockervärde, det är 2% som har bara. Och så har vi lite preliminära data som vi har liksom börjat räkna lite på. Som sagt, studien fortgår men man tar fram lite preliminära data för att liksom se hur det ser ut emellanåt. Och det vi har sett är att det blir inte så färglat på den här projektorn. Ja. Det vi ser är att på y-axeln är det tänder med fickor över lika med 4 mm. Vad i herrans namn betyder då det? Jo, 4 mm tandköttsfickor, det är inte så djupa tandköttsfickor. Det är rätt många som har det. Och det som att det här redan efter vid 4 mm kan börja påverka resten av kroppen. Det betyder att även de här mindre djupa tandköttsfickorna har liksom en del i det här såret i handflatan. Så de är viktiga även när det inte är så djupa tandköttsfickor. Och det som är på x-axeln är antal, alltså plack på kärlen i halsbussåren. Och ju fler plack desto fler tandfickor hade man. När vi tittade på djupare tandfickor så var inte det här sambandet lika starkt. Och vad gäller, vi har tittat på metaboliter i saliven också med hjälp av kollegor på Lunds universitet. Och då har vi sett faktiskt att med stigande sockervärde i blodet så blir det fler utav vissa metaboliter i saliven. Och när vi sen tittar på de här metaboliterna så visar det sig att det har visats i blodet när man tittat på metaboliter i blodet, för det är inte så många som har tittat på det i saliv tidigare. Men när man tittar på de här metaboliterna i blodet så har de blivit kopplade till hjärt-kärlsjukdom tidigare. Så det är rätt så spännande och det har som sagt mest tittats på i blod tidigare, inte så mycket i saliven. Så kanske är det så att bakterierna och proteinerna kan berätta för oss om vi är glada eller ledsna, friska eller sjuka. Och kanske är det till och med så att vi i framtiden skulle kunna ha någon typ av salivtest eller liknande som skulle kunna ge en indikation på att man kanske skulle gå och kolla sitt socker eller kolla sin risk för hjärt-kärlsjukdomar på ett mer sofistikerat sätt. Jag är absolut inte den enda som jobbar med det här projektet. Vi är väldigt många som jobbar med det här projektet. Det är inne på Tandläkarhögskolan i Lund
eller på Lunds universitet i Malmö och så. Och min mailadress har ni där nere i hörnet. Och så här bra kan man sköta sina tänder. De här söta tvillingarna borstar sina tänder redan. Söta om jag får säga det själv. Ja. Tack så hemskt mycket för ordet.